går på det livsfarligt i ishockey. Då kan sånt här hända. Ett slarvpass och det blir friläge för Österrike. Det är bra Filip Sinn här med pucken, vilken fin man gör. Det är en märklig, märklig väg han tar här. Ja, verkligen. Speciellt när det står två österrikare mitt i slottet där. Är det match?